Ja, du är fortfarande vaken. Mm. Lite. Lite, då väntar vi lite. I värsta fall måste jag ligga lite till när du kommer äta eller så. Mm. Vi får se. Jag kan kolla munnen i alla fall så vi får se. Ja, oh, baby. Okej. Okay. It's okay for now. It's okay for my baby. Mm. Thanks, Attila. That's good. I'm breathing. See, this is moving. She's breathing. It's okay. Okay. Ser ut som död, men du är inte död. Nej, det rör sig. Ja, du vaknar snart. Mm. Aha, nu kommer tjuffrita lite. Mm. Ja, vi får se. Ja, det är konstigt. Mm. Ja, men det är bra. Oj. Mm. Ja, snart är du vaken riktigt. Ja, ser du alltså. Det har ju gått bra i alla fall. Ja. Mm? Oj. Ja. Okej. Okay.